en historisk vinst. Jag tycker att Sveriges regering har gjort det bästa möjliga för att svara på det som MeToo har hjälpt till att synliggöra, men som också kvinnorättsrörelsen har kämpat i decennier för att synliggöra, vilket är just att vi har ett enormt problem med mäns våld mot kvinnor i Sverige, och vi behöver att män börjar ta ansvar för det, och vi behöver att det är män som ska försäkra sig om att de har ett samtycke vid sexuella handlingar. Så att en fantastisk vinst, tänker jag, att det här är idag. Tycker du att det finns problematik i den här samtyckeslagen? Saker som inte riktigt är helt genomtänkt? Först och främst så har ju regeringen valt att behålla ordet våldtäkt, vilket är, tycker jag, visar på att de har gjort en väldigt gediget arbete i att läsa igenom remisser, och att de verkligen har lyssnat på kvinnorättsrörelsen som möter brottsoffer i att behålla ordet våldtäkt, som var på tapeten att ta bort. Sen så tänker jag också att det är viktigt att komma ihåg, vi pratar om det här som en normativ, eller som en vinst i att den kommer ha en normativ påverkan på samhället, att det kommer läggas mer fokus på den tilltalade i rättsprocessen, men precis som det har diskuterats så tänker jag att det är viktigt att komma ihåg den normativa påverkan som uteblivna domar har. Och den här lagstiftningen kommer ju inte, som de själva går ut med, leda till fler fällande domar. Bevisproblematiken kommer att kvarstå. Och i det tänker jag att det är viktigt att fortsätta jobba på den delen. För att de få domarna som kommer till stånd idag när det kommer till våldtäkt är också normerande. Och det är kvinnor som inte är skyddade av vårt rättsväsende i och med det.